Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, idag blir det en badavideo igen, del 2. Yes, del nummer 2. Yes. Ja, så är det. Ja, det är riktigt skönt i vattnet faktiskt. Så är det. Ja, blått och fint vatten. Så är det. Yes, ska kolla temperaturen. Jag har en sån här som man kollar temperaturen med. Yes, ska vi se vad det står på. Ja, ungefär 30 grader i vattnet. Ja, det är skönt. Fan, det har varit fint väl idag alltså. Ja, så är det soligt och väldigt varmt. Runt 28-30 grader, otroligt. Jep, så är det. Ja, härligt var det. Mm. Så är det, yes. Mm. Det är skönt att bada. Ja, det är uppe sen i solen. Japp, yep. Så är det, solen. Idag har det varit soligt, blå himmel, fint. Perfekt väder att bada i tycker jag. Japp, yep. Så är det. Ja. Så är det, yes. Nu ska jag doppa mig. Titta nu. Såg ni? Yes. Jag gillar att bada, det är kul att bada, det är skönt. Så är det. Mm. Mm. Yes. Simma lite. Ja. Mm. Mm. Yeah. Nu är det snart juni. Imorgon, 1 juni. Otroligt. Tiden går snabbt. Ja. Så är det. Ja. Mm. Yes. Mm. Ska jag simma lite. Mm. Mm. Yeah. Nej, det är inte så kallt. Nej, det är faktiskt riktigt skönt uppfriskande vatten. Så är det. Ja. Mm. Yes. Mm. Ja, så är det. Skönt att bada lite. Uppfriskande efter en sån här stekhet dag här i skolan. Ja, det var riktigt varmt idag, skönt. Yes. Mm. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här badavideon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp. Så missar ni nästa video. Så kommer badavideos kanske i juni. Yes. Ja, vi får se. Ja. Så är det. Ha det bra. Hej då.